Astrid Urenholt-Jakobsen bryter i Anledningen är kollapsen under lördagens lopp på 15 km då hon föll ihop i målfollan. Händelsen skapade en stor oro hos hennes medtävlande inte minst hos Charlotte Kalla. Du, Din äh, gamla vän Astrid, det såg ganska otäcka scener här i målfållan. Såg du det? eller? Nej, det har jag inte. Hon, jag åkte ju kring henne här och hon var en bra rygg under. Vad har hänt med henne? Hon kollapsade när hon gick i mål och blev liggande där väldigt länge. Och Nu tror jag det är ambulanspersonal här. För att, det såg ut som magsmärtor eller något liknande. Alltså, hon har ju verkligen haft sin beskärda del av otur genom åren. Hoppas verkligen att det inte är något allvarligt. Astrid urenholt Jakobsen fick snabbt läkarhjälp. och Den norska landslagsläkaren gav under lördagskvällen det lugnande beskedet att kollapsen berodde på att krafterna tagit slut hos skidåkaren och att det fanns en möjlighet att hon skulle kunna fortsätta tävlingarna. Men under söndagen kom beskedet att den norska längdskidåkaren avbryter tävlingarna. Enligt landslagsläkaren beror det på att hon fortfarande känner sig sliten efter loppet. Det är inte första gången något liknande händer skidåkaren. Tränaren Eger Kristiansen säger till Sportexpressen att det flera gånger på träning har hänt att skidåkaren känner hur det sluter sig i bröstet på henne så hon inte kan andas.